på er allihopa och välkommen till min första video på den här kanalen. Alltså gud, det här är så exciting. Alltså, vi är 7 tjejer som kommer göra videos. Alla vi olika tjejer kommer göra olika videos varenda dag. Jag har tisdagar då jag kommer ladda upp videos och ja, alltså det här kommer bli så grymt kul. Det är alla hjärtans dag när ni ser detta, så att jag hoppas verkligen att ni får en fin alla hjärtans dag oavsett hur ni spenderar den. Första videon jag tänker spela in, eller ja, göra till er, det är en get to know me. Jag tänker att det är väl mest, ja men det mest relevanta att göra typ så här i början, så att ni får lära känna lite vem jag är och sådär. Jag kommer alltid publicera videos varenda tisdag, och ja, jag hoppas ni tycker om mig och att ni kommer trivas jättebra här på vår kanal, så vi kör igång. Vi kan ju börja med första, och jag heter Josefin Kindblad. Jag är en tjej på 22 år snart, eller jag är 21 nu men jag blir 22 i mars, så vi kan säga 22. Jag bor ihop med min sambo, vi har en liten hund som heter Bella, en chihuahua. Och ja, vi har varit tillsammans ett bra tag och jag har det jättebra, vi trivs jättebra ihop, vilket är en fördel om man är tillsammans. Jag kommer faktiskt från Nicaragua ursprungligen, så att jag är inte född i Sverige utan jag föddes i Nicaragua. Men vi kom till Sverige när jag var, ja men när var jag typ? Vi kom till Sverige typ när jag var, ja men när jag var ett halvår kan vi säga, där någonstans. Så jag har ju bott i Sverige sedan dess, så att ja, var bor du? Och jag bor i Halmstad, det ligger i Halland, världens bästa stad, jag trivs jättebra här. Bor du i hus eller lägenhet? Det kan vara ganska kul att veta. Jag bor, eller vi bor i lägenhet, men våra framtidsplaner är att vi vill skaffa hus så småningom. Så att, ja. Men just nu så bor vi i lägenhet. Har du något jobb? Ja, jag har ett jobb. Jag jobbar i en klädbutik. Trivs jättebra. Det är jättekul att jobba ihop, eller jobba ihop kläder. Jag tycker det är jättekul att jobba med kläder och, ja men alltså jag tycker om det här med kundbemötande, träffa människor och sånt. Så att för mig är det här jobbet kanonens. Vad har du för telefon? Jag har en iPhone 7 plus, men hörni ni, kolla här. Sprickan. Jag menar alltså, hur lyckas man att få en, alltså, åh, jag tappade min mobil och den bara bam. Det sved lite kan jag säga, men ja, nu får det vara så. Nämn 3 saker som gör dig riktigt glad. Träning, mat, familjen. Alltså mitt, och sen nästa fråga är, vad är dina framtidsplaner? Mina framtidsplaner är som sagt att vi vill skaffa hus, vi vill flytta till ett hus, vi vill ha barn. Men det är väl typ så här när man är 27 kanske, där någonstans. Sen så vill jag plugga också, läsa vidare på högskolan. Men jag har liksom inte hittat den här motivationen ännu till att göra det, så att just nu ligger det lite på is. Men absolut att plugga vidare och läsa vidare till psykolog förhoppningsvis. Så vi får se hur det går. Men ja, och sen så vill jag bara liksom ha ett bra förhållande, ett bra stabilt förhållande. Ja men det är lite så mina framtidsplaner ser ut. Så jag har lite drömmar och så som jag vill ska slå in och sådär. Men det tror jag absolut kommer bli bra när det väl kommer liksom. Vilken årstid tycker jag är bäst? Alltså jag skulle ju lätt säga sommaren. För att alltså, speciellt i Halmstad så tycker jag det är så himla fint. Alltså vi får ju så många turister som kommer hit. Och det är ju så himla, alltså just det här med liksom miljön och, jag vet inte, allt med sommaren känns bara så jäkla bra. Så att för mig så måste jag ju säga sommaren alla gånger om. Och sen ska jag nämna 3 saker, vi kör sista frågan då. 3 saker som jag ska nämna om mig som ingen, som inte många vet om. Och ja, vi kan väl säga första saken att jag är väldigt, väldigt kort. Jag är 1,58-59 cm. Men jag är väldigt ny med min längd, trivs väldigt, väldigt bra. En annan sak är att jag är ganska klumpig. väldigt klumpig. Och 3. Ja, vad kan man ta som 3? Alltså typ så här, jag har obsession för typ träningskläder. Jag är besatt av träningskläder. Ja. Jag har mina svar på frågorna. Jag hoppas verkligen att ni tycker om den här videon. Det var en väldigt kort en, men det är som sagt en liten, ja men lite så här bara för att ni ska lära känna mig och veta vem jag är. Och ja. Men ni var det så jättebra och tack så mycket för att ni kollade. Hejdå!